Tjenare, tjenare! Välkomna tillbaka! Ja, det blir någon till unboxing. Och nu sitter jag faktiskt här. Jag sitter här med ett hotshotglas, jag gör ett sånt äkta hotshotglas. Jag har beställt hotshotglas, men utan text. Från torebringsgrossist.se. Ja, webbsidan är torebrings.se. Bolaget heter Torebrings Grossist AB. 239 kronor för 12 stycken. Ja, det gick inte att köpa färre. Jag letade och skulle hitta billiga, men nej, det var det billigaste. Så det blir 19,91 styck då. Och ja, den här kartongen, den var ju faktiskt, den var ju lite trasig här på sidan som ni ser. Men den märks väl. Vi får se hur det ser ut. Ja, först ligger ett papper. Tore Brings, tack för din beställning. Returkedjan om det skulle vara något problem. Och en väldig massa bubbel här. Sån här ganska tjock bubbel. Nej, det... Jo nu, det gick att få dem att smälla. Och sen ännu tjockare bubbel. Det smäller ordentligt. Och lite mer tjock bubbel. Och själva kartongen. Och ännu mer sån här tjock bubbel. Då ska vi se. Arco Rock Professional 12 hotshot glas. Ja. 7 centiliter. Jag har inte en aning om hur stort det här är, men jag tänkte jag ska jämföra med originalglas jag har här storleksmässigt och se. Ja, de översta ser ju hela ut i alla fall. Ja, tar upp ett sånt här. Lite lägre är faktiskt det här. Och sen har inte det här sån här otroligt tjock botten som de här original har. Så det här, det ser mer ut som vanliga shotglas, eller vad man ska säga. Diametern, ja, den är lite större ytterdiametern på kanten så att säga. Men annars, ja, de ser väl ganska okej ut, eller vad säger ni? Jag tycker det ser rätt okej ut. Fast originalet är ju alltid originalet liksom, men de här är lite svårare att få tag på. För vettiga priser i alla fall. Jag har sett på Tradera, jag har sett begagnade såna här, men jag har inte sett några nya någonstans. Ja. Nej, så Tore Brings, ja. Nu var det ju med frakt det här, så beställer man mer grejer så blir det ju lite billigare för bara grejerna så att säga. Ja. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad det var i frakt, men det var 49 eller 39. Det kan ha varit 49, så det var 199 som själva glasen har kostat. Det var i alla fall det absolut lägsta priset jag hittade. Och gillar ni billiga saker så, ja, många av er vet säkert om den här Facebookgruppen som jag har startat. Med Tokrea, Demax, fyndvaror och allting sånt som vi tipsar varandra om. Så ja, jag kanske ska lägga upp de här, för det var ju det absolut billigaste jag hittade i alla fall. Ändå var det väl, jag undrar om det var rea. Det kanske var rea. Ja, jag kommer faktiskt inte ihåg. Men, ja, 12 stycken sådana här. Eller kolla så, de här nedanför också är hela så att säga. Så att det inte har blivit några skador, ja. Papper däremellan och sen har vi välpapp. Oj, vad de ska... Nu... Ja, nej, det... Det är faktiskt en skada på ett glas här, ser jag.
en flisa som har slagit ur. Ja, då får jag ju mejla till dem och se vad de säger om det här. En ganska rejäl flisa som har slagit ur. Det här är inget glas man kan dricka. Så jag får mejla supporten och se vad de säger om det här då. Och flisan ligger ju inte här i kartongen heller. Det var ju lite konstigt. Ja. Så det har varit 11 hotshotglas då. Det var ju lite tokigt får jag lov att säga. Ja, ja. Man kan inte vara supernöjd alla gånger. Men styckepriset är ju fortfarande väldigt, väldigt billigt. Ändå. Ja. Kul att ni tittade ännu en gång i alla fall. Och ha nu en riktigt, riktigt bra kväll eller en riktigt, riktigt bra dag. Och varmt välkomna åter. Hej då!